Frillesås. Hjärtligt välkomna. Och det är fullt ös framåt. Hans aktion som är högre skolan. Röjne, fint spelat fram här för Jönsson. Jönssons avslut i mål. Första målet i matchen är Frillesås. Som sagt, haft det tufft på bortaplan Frillesås den här säsongen och framförallt på senare tid. Och här kommer också andra målet i matchen. Frillesås ute. Ja, då är det ju en jättemöjlighet här att reducera i matchen för hemmalagets första mål. Han fyllde som sagt år igår, Jack Ternander. Nu har han möjlighet att göra sitt 17:e mål den här säsongen. Har gjort 3 straffmål redan. Här kommer det fjärde. Vi har 2-1. Rättvik reducerar. Jack Ternander. Istället då för Hjelm. Ja, och så... Ny 50-50 situation är det vid sargen som hemmalaget kan gå vinna nu. Här kommer man fram och inspelet är bra och målet också för 2-2. Ternander med sitt andra. Också första initiala försvarsagerandet. Vinner bollen här. Jättebra gjort av Limatainen. Limatainen får fram en passning. Här finns det läge nu att återta ledningen för Frille. Så som gör det också. 3-2 borta laget. Och det är Klang. Och så avslut utifrån och det blir farligt och på returen är det mål. På returen gör Frillesås 4-2. Har bjudit upp till här. Och här kommer Lundgren. Lundgren testar. Lundgren gör 5-2. Och här är Lindholm som lämnar över. Och här är Lundgren som hittar tillbaka till Lindholm. Och här då, in mot kortlinjen. Inspelet till 6-2. Nevalainen. Rättvis 2-2. Var det sen aldrig något snack. Utan Frillesås vinner den här matchen. Till slut med hela 6-2.